Hallå allihopa och välkommen tillbaka till en ny 90 video Idag så eh, ska jag visa upp ett projekt som var länge sedan som jag höll på med. Detta förmodligen skulle nog bli det största projektet eh, som, eh, som jag skulle göra på 90 på den tiden i alla fall. Och det var ett quest-system. Detta är ju någonting som har liksom... Eh, ja, det är inget nytt på servern. Eh, på den tiden var det nytt, men nu är det ju liksom... Jag tror det är eh, Adam det har gjort Något slags quest-system, eller skattjakter som jag tror han har döpt till. Men mitt system, <coughs> som jag skulle ha. Och Jag tror det är ganska likt så som han har gjort också, men det var kistor här förut. Och här skulle liksom varje quest vara. liksom. Och Det skulle ha lite liksom. Eh, som en röd tråd genom liksom. Alltså storymest mest. För det skulle faktiskt vara mycket story i detta. Um, så Det skulle vara som att man spelar ett spel med... liksom. Eh, ja, man spelar ett liksom single player-spel fast i Minecraft helt enkelt. och på 90 uh, Och Till detta då byggde jag ett bibliotek, som ni ser. Här i detta biblioteket skulle det finnas liksom massvis med böcker. Tanken var nog egentligen att det skulle liksom, typ alla typer av böcker som skrivs på servern skulle hamna här. Men bland de böckerna så skulle det även finnas användbara böcker till de här questerna. Här då. Och det, det ska jag gå in på lite. liksom ja, Vad som, är tanken, eller som var tanken med det helt enkelt. Det jag hade tänkt göra i den här videon är att berätta exakt hur Quest 1, eller Chapter 1, eller Kapitel 1, eller vad man säger skulle gå till. För det var det enda som jag hade planerat ut. Eh, helheten, liksom. Så man går hit, man köper första kapitlet. Och så skulle man få en bok som liksom, berättar storyn bakom 90gQ. Eller, det skulle vara en påhittad story. Men liksom, det är inte den äkta storyn, liksom. Eh, alltså från Marcus kanal, utan en liksom en, eh, påhittad story som var innan Marcus kanal. Innan, liksom, det, det som hände innan inte greker fast i den här världen. Liksom. Eh, the Ancient Days, liksom. Så det skulle vara en story, helt enkelt. Jag tror inte ens jag kommer ihåg storyn, tyvärr. Eh, jag tror inte jag har den. Är den. Flyger den? Jag måste kolla in där jag hade ingen aning om att, att de här kunde flyga. Ah, ja. Men Jag kommer tyvärr inte ihåg storyn. Jag tror inte jag har den spara någonstans heller. Eh, men det jag kommer ihåg är att man skulle ta sig till mitt hem. Eller ja, inte exakt mitt hem. Men... Så ner här så skulle det finnas en liten grotta ingrävd här. Eh, det hann jag inte gräva ut. Men tanken var att det skulle vara som en liksom en, en Old man, en, gam en gammal eh, människa som bor där inne som liksom han berättar lite mer djupare om liksom the ancient days av 90gQ. Och så skulle det leda till en skatt helt enkelt som finns på serven. Och då är det liksom en story, eh, ba, liksom hur, eh, alltså vad den här skatten var för något och hur de som levde under the ancient days av 90gQ, eh, varför de ville ha den skatten och varför de gömde skatten och allt det där liksom. Med den Old-Man, eller Gamlingen, börjar prata om eh, en, en liten by som finns. Eh, inte långt härifrån, men en liten bit. liksom. Så då får man helt enkelt koordinater till det här stället. då. Och eh, dit ska vi faktiskt nu. Så det man gör är att man ska till Norrendor. Men man ska inte hela vägen och jag hoppas snälla nu att den vägen fortfarande är öppen. Yes! Nu har ingen Minecraft men vi får flyga hela vägen dit. Om vi ska gå utanför Lauren eh, och gå efter den riktiga loren, alltså Ja... vad som har hänt på Seven, så Det är en by som jag och en spelare som heter Pandapai byggde. Eh, men jag använde den, den byn för att Ja... det skulle helt enkelt vara en Ancient uh, Days-stad. Uh, eh, där jag ja, använder det här equest-systemet. Så till slut kommer man fram hit och då är det den här portalen Och då kommer man till, som ser ut som att det är liksom, vad är det här för ställe liksom? Det här är ju liksom, det här är inget ställe riktigt liksom. Men man ska gå upp för det här berget. Och när man har kommit upp så ser man att japp, här finns en by. Det var ganska länge sedan jag var här faktiskt. Jag tror storyn var någonting att man skulle gå runt och liksom prata, för att liksom i min lore så är detta liksom en av de äldsta städerna i The Ancient Days av 90gQ. Det kommer bli mycket Ancient Days känner jag. Men, ähm, <kör> så det här liksom ska vara en av de äldsta städerna i mm. Ancient Days av 90gQ. Så man ska gå runt och fråga lite folk här. Och Jag skulle faktiskt pl placera ut lite folk i, i form av typ... Vad heter det? Armor stands. Eh, men Meningen är att man ska gå in till eh, puben eller liksom restaurangen eller vad, man, vad detta nu skulle vara för något. Ja Så skulle man liksom ja, fråga armor stands. Och jag skulle förmodligen ha liksom böcker så att dialoger finns där. liksom. Eh, och då är det någon, någon som ska säga någonting, typ någonting att eh, den här barnen har en hemlighet för att eh, en person som eh, ja, hade med den här skatten att göra eh, gillade den här barnen och han byggde upp den. här barnen. Eh, och eh, Då finns det en hemlighet som den här barnen har. Då, liksom. och då ska man kolla runt lite. Man ska liksom kolla... Aha, här finns fyra knappar. Okay. Men de gör väl inget. Ah, den öppnar den. Jag säger. Den gör ingenting, den gör ingenting och den gör inget heller. Oh. Vad var det? <laughs> ska man tänka då? då Okej, okay, det var den va? Okej, okay, den. Det låter som att den gör någonting. Så då ska man kolla runt här lite. Oh. Oh. Där öppnade den någonting. Öppnar den? Ah, det ser ut som att det är en till knapp där inne. Så då ska man liksom hoppa upp här. och jag klicka på den, och då öppnas det en liten gång här. och Jag säger det här liksom för att det här projektet kommer inte fortsättas mer. Så det är inte riktigt spoilers. Nej, det kom, liksom, Jag kommer aldrig fortsätta på detta mer. Men i alla fall, då ska man gå ner här. och Detta är lite som en så här ett lager eller vinkällare eller vad man ska kalla liksom. Och Här har vi hela quest-systemets första checkpoint. Så vad detta är då är att man, ska, man har fått en lapp eh, i början av questet, liksom, som man lägger ner här. Och det är en ganska specifik lapp som har ett specifikt namn, så att det är bara den lappen som går att ja, filtreras in här. Och, så man kan inte liksom fuska på något sätt. Liksom. Och då kommer det skjutas ut en ny bok eh, och en ny lapp. Och då kommer storyn fortsätta med att, eh, ja, om den här personen som byggde baren, eh, om hans skepp, eller hans två skepp rättare sagt. Han hade två skepp. Um, eller jag tror det var till och med han och hans bror har varsitt skepp. Uh, och för att liksom. Det här, det här quizsystemet skulle även kunna gå att resettas enklast och då är jag gjort det bara enkelt. Så att när de lämnar baren så stängs allting igen. <hör> uh, men Storyn var att uh, de hade varit sitt skepp och då ska man gå ner till bryggan här då. och om jag inte det har fel. Uh, jag har med att jag faktiskt... Jag är lite förvirrad nu, faktiskt, för jag hade för mig att jag hade gjort två på här. Tanken var då att här har vi första båten som heter Joktanik. Uh, Och Sen så skulle det vara ett till skepp, som jag inte kommer ihåg faktiskt nu vad det hette. Men, uh, men här är liksom han som byggde... Nej, det var inte han som byggde varan. Så det är inte hans skepp, detta, utan det är hans brors skepp. <hör> så då ska man gå ombord och liksom kolla in skeppet. Och eh, Någonstans här så eh, skulle det finnas en skylt. Med, jag tror det var här man skulle gå in. Jag vet inte om den finns kvar där. Nej, eller jag tror inte jag satte ut Men jag för att det var här någonstans som man en skylt med koordinater. Eller, jag måste fundera nu. Nej, inte koordinater. Det var ett kryptiskt meddelande. Det var inte här inne Nej Okej, okay, men ett kryptiskt meddelande. Och Det var liksom eh, den ena delen av en riddle, eller ett pussel. Liksom. Eh, så Sen har jag för mig att man skulle prata vidare med någon eh, och få höra om eh, vad de misstänker att han som byggde det var, nej, jag, inte, jag tror det var i sam, samband med här inne i den barn som man får höra att de misstänker att, eh, att han som byggde barn, att hans skepp... Eh, det, det sista man såg av honom var att han åkte... jag eh, måste jag kolla. Bara F3, South West. Southwest. Han åkte Southwest, Det var det sista man fick se av honom. Liksom. Eh, så då är meningen att man ska ta en båt, för att tanken var att inte man inte skulle ha vingar i detta. Jag vet inte, alltså, jag trodde nästan... Nej, jag vet inte, jag kan ha fel. Jag, jag för mig tror jag att eh, detta gjordes innan vingarna kom till Minecraft, Men jag kan ha fel där också. Men meningen var att man skulle bara åka båt, liksom inga vingar. liksom. <här> och då ska man åka liksom Southwest. Här ser ni, eller det kanske är svårt att se. <här> men... Uh, det är ganska intressant <tryckligt> massa fiskar och delfiner här, men... Det är, svårt att, det är svårt att se även här också. Se om man kan. Men ni kanske kan se lite att det är som ett skepp här under. Så, och det är hans skepp. Så tanken var att man skulle simma ner här. Och Ni ser ju här, det är en trasig mast och allting ligger under gravel nu tiden. Men då ska man simma in här. Varför jag Ja, just det. Man ska gå ner här också. Ja. Så nu är vi i liksom hans skepp. Och eh, ja vi ska hitta liksom ledtrådar eh, på liksom det fortsatta kryptiska meddelandet. Eh, och eh, då så märker ni att det är en massa gravel här. Men det finns ett hål här. Ett kanonhål. Eh, Någon har skjutit kanon här inne. Så då skulle man simma in här. Nu är man en massa här glow squids. Det fanns inte på den tiden. Det definitivt Och kan jag definitivt säga. Och här finns en knapp. Och Den skulle man klicka på. Då simmar man tillbaka. Och Då har det öppnats här vid Gravel. Och ja. Den kommer stängas igen, så att allting resettas. Liksom. Eh, sen går man hit. Och Här slänger man i eh, boken eller pappret som man hade liksom för nästa checkpoint. Helt enkelt. Um, har jag byggt redstone? Ja, det har jag faktiskt gjort. Hm. Ingen, jag tror inte jag hade faktiskt gjort det, men det hade jag alla fall. Så här ska man få mer eh, liksom background story. Och här kommer man även få det andra eh, kryptiska meddelandet. När det är färdigt, då tar man sig upp hit. Ja, just det här, man ska klicka på en knapp. Här jag för mig? Där är knappen. Så, och då var man färdig här. och eh, Sen ska vi ta oss tillbaka. Så då kommer man tillbaka till den här hamnen. och Jag för mig att det ska stå någonting i boken också där man får vi, liksom reda på min story efter checkpointen. Att eh, eh, ja, vi borde ta oss till ett bibliotek för att liksom, hitta böcker som kanske kan tyda de här kryptiska medlen. Liksom. Det ska leda till att man ska tillbaka till Nirethia och tillbaka till biblioteket. helt enkelt. Så tillbaka i Nirethia och så ska man alltså tillbaka till biblioteket. Här inne då, som sagt, så skulle det finnas massvis med böcker. Det är liksom både skrivna böcker och spelare på servern. Liksom bara vanliga böcker helt enkelt. Vanliga random bara faktaböcker och sen även några böcker som faktiskt är användbara i det här questsystemet då. Så då skulle det finnas en bok här någonstans som kan liksom lösa krypteringen eller liksom, ja, kan översätta krypteringen, helt enkelt. Och Det skulle leda till att man får eh, koordinater till ett ställe. Så när man har liksom löst det... och det Jag kommer ihåg att, att jag ville göra den... Liksom, även om du har boken och löser så är det ändå liksom så här du måste ändå tänka till varenda bokstav som ska översättas i kryptingen. Liksom det, det ska inte vara lätt. liksom. Så då ska man få koordinater och eh, jag kommer inte ihåg de här koordinaterna exakt, men jag vet vart stället ligger. Så då måste vi lämna eh, Nirethia igen. Och den här gången så ska vi ta oss hela vägen till Norrendor. Då är vi framme i Norrindor och eh, då ska vi se. Jag är lite osäker, men jag tror att det var hitåt man skulle flyga. Eller, gå. Här är en ancient... Uh, Tempel i ancient uh, 90 days. days uh, Det här är liksom slutdestinationen i kapitel 1 i mitt quest system. Liksom. Och Det skulle vara lite som ett tempel. Liksom. Jag tänker Zelda. ett Zelda-tempel helt enkelt. Um, så man går in här. Och här är liksom bara ett startrum. Här skulle det vara ett till um, checkpoint-ställe. Bara för att liksom, bekräfta att man har gått igenom allt som man ska gå igenom. Uh, och ja, uh, så ska den här, en dörr öppnas här. Och uh, Jag ska försöka ta mig igenom alla. Här är det en massa prylar som jag inte har tagit med mig se om det är något värde här. Lite sten. Ja, ganska mycket sten. Men äh, så här. Äh, jag ska försöka gå igenom alla pussel. Så här är ett stort lobbyrum. Liksom. Här ska det vara två lampor som är släckta. Liksom, och en stängd dörr där. Här ska du behöva liksom, äh, tända de här två lamporna. och Det gör du att klara pusselrummen som är på båda sidorna. Liksom. så Vi går till det vänster här och här är ju liksom ja, ett klassiskt parkour-rum helt enkelt. Uh, jag kommer inte jag för att det här var ganska svårt. En svår parkour. Vi ska se. Uh, det Kan vara ganska svårt. Ah, Okej, okay. i alla fall. Men <går> det är parkour. Jag får inte göra den här videon för lång. Men uh, det, det är parkour och man skulle ta sig över till den här sidan. Klickar man knapp och då tänder man lampan här ute. Sen skulle man gå över till den här sidan. Och Här är jag lite osäker Jag för mig att det, var att det skulle vara en kaktuslabyrint. Så vad du skulle göra är att du skulle antingen putta en maj... Nej, inte en my, en båt, här. Så liksom... Var det, var det knuffa en båt? eller Nej, jag tror du fick åka så här. Det är bara att du fick inte krocka in i liksom kaktusen. Du skulle Du liksom dodga alla kaktusar och allt sånt där för att du skulle ta dig hit. För att båten ska stå precis bredvid här. Och då har jag för mig... kan vara att jag skulle byta det här sen till stairs. För att man skulle kunna hoppa upp här tack vare att det är en båt som står här nu. Och så är det en knapp där som tänder den lampan och då öppnas den dörren. Sen kommer man hit. Och nu är det en, en, en bro här. Men det skulle egentligen inte vara. Tanken var, här var att det skulle bara vara ett simp simpelt hopp, men ändå lite timing. Så Här skulle det vara en dispenser som skjuter ut båtar som liksom åker ut med en vattenkanal. Här liksom. eh, och Då ska du liksom helt enkelt tajma när båten kommer precis här. Då ska du liksom hoppa på båten och hoppa över innan den ja, faller ner dit. Det liksom. eh, har jag faktiskt en Redstone-maskin någonstans, men jag vet inte vart jag har den. Kanske på min testvärd kanske. men ja Sen så ska man hoppa ner till andra våningen av templet. Här skulle det vara ett pussel som jag inte har planerat. Utan det var bara. ja Jag skulle komma på det sen. Likadant här också. Det här skulle också vara ett pussel som jag inte har kommit på. Sen hoppar man ner till nästa våning. Likadant här. Ett pussel som inte jag inte har kommit på. Här skulle det vara någon slags parkour. Där du behöver. Hoppa över till den sidan först. Klicka på en knapp och sen ska du hoppa snabbt över till den här sidan. Ehm, för det är en dörr som öppnas här och den är bara öppen i en viss tid. Liksom. Sen kommer vi till den stora eh, finalen i kapitlet. Det här rummet. Det här rummet eh, skulle vara en bossfight faktiskt. Så jag skulle bygga någon slags ansikte. Liksom Någon slags skulptur här. Med två ögon. Och Meningen var då att man skulle skjuta på ögonen. För de ögonen öppnas och stängs lite då och då. Och jag har för mig att jag skulle bygga en, liksom en hp Bar här uppe. Men man skulle i alla fall skjuta på de ögonen när de öppnas. Liksom. Sen så skulle det komma liksom, lite olika hinder. Som till exempel jag för mig att här. Att det kunde komma lava på de här liksom, plattformarna. Eller var det här? Kan, det här var det att det skulle komma lava eh, i den här mittgången. så att Du kan inte stå i mittgången, så du måste hoppa över till den här sidan. Liksom. Och så därför att det skulle vara liksom, att typ, Anvills skulle droppas ner på eh, vissa av de här plattformarna. Liksom. Så det skulle vara lite olika liksom, eh, traps som man får akta sig över. Uh, ja Så ska man döda den här bossen helt enkelt. Jag har att det skulle vara lavagolv också. Så, liksom, uh, så det är lite risk att hoppa över till de här också. liksom. Tanken var ju också att man ska slänga av sig sina grejer innan man gör detta för att liksom, man ska inte förlora sina grejer. liksom. Sen när man har dö, dödat bossen så uh, ja, öppnas hans mun här som en dörr. Och här inne skulle skatten finnas då som den här personen som byggde den här baren eh, finnas då. Eh, och Det skulle vara kapitlet i mitt quest-system. Sen kommer man upp här och så liksom, ja, eh, Och det är liksom, som sagt, Det är första kapitlet och jag skulle ju ha fler kapitel. Kanske inte bossfighter i varenda, men liksom eh, ja, detta var liksom starten på något sätt. och eh, Varje quest skulle bli betydligt mycket mer svårare ju mer, alltså efter liksom varje quest. liksom Tanken var att de sista questen, det är liksom... Där måste du vara klurig för att lista ut det. liksom det, det skulle vara riktigt svåra quest. liksom Och då skulle man även få liksom liksom äh, man skulle få liksom, diamonds kanske. och men Jag vill även ha nåt slags äh, något item som man döpte om eller någonting som var liksom en så här, eh, certifikation. Alltså en... Liksom, en eh, ja, men som, som du kan visa upp och skryta för dina vänner att liksom att... Eh, ja, jag har klarat kapitel eh, 12 av eh, Kraftens quest. <laughs> liksom. Så Det var tanken med detta sjösystemet, men tyvärr. Jag, eh, jag tröttnade på detta. Det, det tog sån tid att göra detta och eh, Ja. jag ville göra andra. Eh, andra projekt istället. Så detta projektet har luggit stilla ett bra tag nu utan att det har hänt någonting med det. Liksom. Och jag har hållit det hemligt i alla fall för tittarna. Jag kanske har råkat visa det för någon, liksom, eller nämnt det för någon. Men nu visar jag det för alla, även för alla som är med på 90gQ om ni kollar på den här videon. För jag kommer inte bygga upp vidare på detta. Um, för jag, jag, jag har ingen lust till att bygga vidare. Jag vill bygga på andra projekt istället. Liksom. Och Jag har även dessutom uh, lämnat tillbaka um, den platsen som biblioteket står på i Nirethial. Uh, jag har lämnat tillbaka den platsen till Marcus. Um, så han har liksom full frihet till att riva huset eller ge bort det till någon annan liksom, om de vill bygga något där istället. Liksom. Det var ett projekt som jag har hållit på med på den här servern. Så yes, tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på detta. Skriv vad ni tyckte om hela idén om quest -system. Och jag förstår ju att, att Adamde har gjort något liknande som jag förstår har varit väldigt, vad heter det på svenska, successful, alltså det har varit väldigt framgångsrikt. Så det är kul att någon gjorde ett sådant quest-system. Eller skattjakt. Så ja, tack så jättemycket. Hoppas ni gillar det. Så hörs vi snart igen. Hej då. Jag kan inte slå. Hej då. <laughs>